Och vi fortsätter med socialutskottets betänkande 36, vårdfrågor. Och här går ordet först till Jasmine Bladelius, Socialdemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Målet med svensk hälso- och sjukvård är en god hälsa och en vård på lika villkor för hela befolkningen. Vården ska ges med respekt för alla människors lika värde. Och den som har störst behov av vård, hälso- och sjukvård ska ges företräde. Hälso- och sjukvårdslagen är också tydlig i en annan fråga, fru talman. Det är regionerna och kommunerna som ansvarar för hälso- och sjukvården i Sverige. I det så ingår det naturligtvis att säkra tillgången till ett ändamålsenligt antal vårdplatser, säkerställa en tillräcklig bemanning och en god arbetsmiljö och företagshälsovård. Trots det så låter det ju ofta från stora delar av oppositionen som ju styr majoriteten av alla regioner i Sverige som om att det är den socialdemokratiska regeringen som ensamt står ansvariga för den personalkris som nu finns inom svensk hälso- och sjukvård. Det är en felaktig bild, men naturligtvis en alldeles medveten strategi. För det kan inte vara helt enkelt, fru talman, att som riksdagspolitiker med ansvar för hälso- och sjukvårdsfrågorna här i kammaren kämpa för fler vårdplatser, bättre personalsituation, mindre vårdköer när partikamraterna som styr regionerna utfärdar stora besparingskrav på sjukhusen samtidigt som de gör stora överskott. Det är därför, fru talman, som debatten idag med all sannolikhet kan uppfattas som något förvirrande för den som lyssnar. Därför att den här debatten bygger ju på ett så kallat utskottsinitiativ, alltså en uppmaning från riksdagen till regeringen om att öka antalet vårdplatser, om att minska vårdköerna, om att arbetsmiljön måste bli bättre, företagshälsovården ska förebygga och åtgärda fysisk och psykisk ohälsa. Det vill säga att regeringen ska göra det som deras partikamrater i regionerna själva inte förmår att göra. Jag vill ändå poängtera, fru talman, att jag tycker det är oerhört viktigt och bra att sjukvården och dess viktiga personal är en högt prioriterad fråga från ledamöterna i riksdagen från alla partier. Och det är naturligtvis så, fru talman, att även om ansvaret för den uppkomna personalkrisen i sjukvården främst vilar på regionerna så har regeringen ett övergripande ansvar. Och just därför, inte minst under hela pandemin, har regeringen tillfört regionerna historiskt stora ekonomiska tillskott. Faktiskt så stora att flera regioner inte ens använt alla extra medel utan istället gått med stora överskott. Men vi ser en kris inom svensk hälso- och sjukvård. Den handlar framförallt om en personalkris. Och trots att den blivit allt mer tydlig under pandemin så har den byggts upp under lång tid. Det står därav alldeles klart att Sverige behöver fler vårdplatser och en mer utbyggd primärvård. Att personalen behöver bättre arbetsförhållanden, att de behöver fler kollegor och att vårdköerna behöver kortas. Det är ett viktigt och ett minst sagt högt prioriterat arbete från regeringens sida. Förutom de historiskt stora tillskotten till regionerna så har regeringen också inlett en oerhört viktig reformering av primärvården. En stark primärvård ökar möjligheten att förebygga svår sjukdom och förhindrar därmed också onödiga sjukhusinläggningar. Vidare har Socialstyrelsen fått i uppdrag att betala ut över 400 miljoner
till regionerna för att öka antalet vårdplatser. Regeringen bidrar också genom flera åtgärder för att öka attraktiviteten att bli specialistsjuksköterska och skapa fler karriärvägar som vi vet är oerhört viktigt och efterfrågat och alldeles avgörande för att behålla befintlig personal. Bland annat så avsätts årligen 500 miljoner kronor för att fler sjuksköterskor ska vilja vidareutbilda sig till specialistsjuksköterska. Därutöver så avsätts 100 miljoner kronor årligen till regionernas viktiga arbete med att möjliggöra utvecklings- och karriärsmöjligheter för specialistsjuksköterskor att med fördjupad kompetens inom centrala områden. Och det var ju också, fru talman, regeringen som inrättade Nationella vårdkompetensrådet i syfte just att främja det strategiska arbetet med kompetensförsörjningen och har även utökat antalet utbildningsplatser och avsatt medel för fler platser för verksamhetsförlagd utbildning, så kallad VFU. Socialstyrelsen har också fått i uppdrag att bland annat analysera och föreslå mål och riktvärden avseende antalet vårdplatser och beläggningsgraden, inklusive särskilda mål för den hårt ansträngda intensivvården. E-hälsomyndigheten har fått i uppdrag att genomföra en förstudie om hur ett nationellt vårdkösystem kan tas fram i syfte att öka tillgängligheten och nyttja befintlig kapacitet optimalt. Därigenom kan också väntetiderna för patienterna kortas och arbetsmiljön för personalen förbättras. Regeringen vill också göra det enklare för patienter att lista sig på en vårdcentral och att alla ska få samma möjligheter att lista sig på den vårdcentral man själv vill. Ambitionsnivån på arbetslivsområdet har också höjts under de senaste åren och Arbetsmiljöverket har fått ökade resurser som har lett till att fler inspektioner faktiskt kunnat genomföras. De har också helt i enlighet med uppdrag från regeringen genomfört en riktad tillsynsinsats med fokus på riskutsatta branscher för smittspridningen av covid-19. Avslutningsvis har Myndigheten för arbetsmiljökunskap fått i uppdrag att inhämta och sammanställa kunskap om arbetsmiljöbrister och risker och riskfaktorer bland hälso- och sjukvårdspersonal. Så som ni hör, fru talman, så gör regeringen ett oerhört digert arbete inom många av de olika områden som de partier som idag står bakom tillkännagivandet lyfter. Trots att ansvaret till största delen i de flesta punkterna faktiskt ligger hos deras egna kamrater i regionerna. Och vi är också tydliga med att detta arbete är och måste vara högt prioriterat i regionerna, i riksdagen och i regeringen. Men fru talman, vi ser en risk för att den svenska hälso- och sjukvården blir mer ojämlik om förslagen i utskottsinitiativet idag går igenom. Exempelvis så konstaterades det alldeles nyligen i en rapport från Myndigheten för vård- och omsorgsanalys att valfriheten den är uppskattad. Men den riskerar också att leda till en mer ojämlik vård och att regionerna bör beakta risken för de målkonflikter som kan uppstå vid valfrihet när de organiserar och styr vården. Vi tror att det är oerhört viktigt att alla beslut som tas görs utifrån att göra den svenska hälso- och sjukvården mer jämlik och inte tvärtom. Då är det särskilt viktigt att ta i beaktning den kunskap som finns om hur vården blir mer jämlik. Att vi alla har olika förutsättningar. Att vård ska finnas till för var och en av oss, efter behov, oavsett var du bor, vilka förutsättningar du har eller hur stor din plånbok är. Och med anledning av detta, fru talman, så vill jag yrka bifall till vår reservation nummer 1. Tack. Tack så mycket för det. Ordet går nu till Karin Rågsjö, Vänsterpartiet, för anförande. Varsågod.
talman. Regeringen styr riket, så är det, har det övergripande, det övergripande ansvaret. Men i regionerna, de styr vården, det ska vi inte glömma. Och i regionerna så styr Moderater och KD i 13 regioner, om jag har räknat rätt. Och Centern styr i 19 regioner. Det är alltså inte Magdalena Andersson som rusar runt i regionerna och riggar, utan det är politiker av andra kulörer, så att säga. Fru talman, när vi har kontaktat våra regionpolitiker, och det har vi gjort, vi har kontaktat samtliga ute i landet, så säger de att det är nedskärningar som är på G överallt. Detta trots att regionerna har lagt pengar på hög. Det kan man ju fundera på. Vi ska heller inte glömma bort Sveriges kommuner och regioner, som är inte en myndighet utan en arbetsgivarorganisation. Och just nu så styr högerpartierna där. Vi lämnade in ett utskottsinitiativ för några månader sedan när vi såg den stora åderlåtningen av offentlig vård, att den bara fortsatte. Och att personalen tog stryk och därigenom också patienterna. För den kris vi ser nu inom sjukvården, det är en tydlig personalkris. Situationen har varit ansträngd i decennier, vill jag påstå. Och det handlar om åderlåtning som har skett just i den offentliga vården. Det handlar om brist på vårdplatser på grund av brist på personal, exempelvis inom IVA, intensivvården. Det handlar om att regionerna inte lyckas lösa den här personalkrisen. Det krävs högre löner, fler anställda, bättre arbetstider i form av förkortad arbetstid för de som jobbar på jour. Det behövs att staten tar ett större ansvar för utbildning gällande samtliga vårdyrken. Det krävs en jämlik nationell ekonomisk styrning inom vården. Det behövs en reglering av hela sjukvårdsmarknaden för exempelvis nätläkarna inte ska kunna sko sig mer på regionernas bekostnad. Det behövs en översyn och uppföljning så att regionerna inte kan lägga pengar på hög av de medel som erhålls från staten. Personal inom sjukvården måste få se att de satsningar som görs är långsiktiga, inte bara kortsiktiga. Och där tycker jag att alla partier får ta på sig det ansvaret att det har varit väldigt kortsiktiga satsningar genom åren. Men det krävs också utrymme och möjlighet att skapa och hitta lösningar här och nu. Att få in mer personal som kan, där man kan höja lönerna, strukturera om, bättre arbetsvillkor. Det är oerhört viktigt när vi ser att många lämnar den offentliga vården i regionerna. Det behövs en nationell plan och analys av behovet av antalet vårdplatser. Det behövs också en långsiktig ekonomisk nationell plan för grundutbildningen, vidareutbildning, fortbildning för sjukvårdspersonal, erbjuda sjuksköterska möjligheter, betald specialistutbildningar i hela landet och så vidare. Och sen vill vi gärna titta också på vårdkonsumtionen, om man får säga så, och jämföra det lite med regionerna och se vem som gör vad och varför. Så att det utskottsinitiativ som Vänster lämnade in ungefär några dagar innan det andra gänget lämnade in sitt utskottsinitiativ. Där lyfter vi att regeringen omgående bör tillsätta en nationell kriskommission för bättre arbetsmiljö inom hälso- och sjukvården som tar hänsyn till ovanstående punkter. Att regeringen i närtid ska ta fram en plan för hur bristen på vårdplatser ska åtgärdas. Att regeringen i närtid tillser att medel till sjukvården går till verksamheten, inte till överskott. Att regeringen i närtid ser över arbetsmiljön inom vården. Så gjorde vi. Och jag kan säga att många av de här punkterna matchade det andra utskottsinitiativet som kom från de andra partierna. Men så finns det delar i det som vi inte kan ställa oss bakom. Och därför har vi också reserverat oss. Jag återkommer till det. Nu läser jag upp de här punkterna lite. Utskottets förslag nummer 1. Regeringens övergripande målsättning bör vara att antalet vårdplatser ska öka. Regeringen ska därför ta fram en nationell plan för hur bristen på vårdplatser ska åtgärdas. Det tyckte vi var jättebra. Utskottets punkt 2. Regeringen ska se över frågan om samordning av vårdköerna. Onödig administration bör undvikas och enkel lättillgänglig information till patienter och deras anhöriga bör prioriteras för att utnyttja ledig kapacitet i vården. Bra. Utskottets förslag 4. Regeringen ska ge nationella vårdkompetensområdet i uppdrag att ta fram en plan med förslag på åtgärder för att dimensionera antalet utbildningsplatser till behov av personal. Exempelvis specialistsjuksköterskor, biomedicinska analytiker, röntgensjuksköterskor, specialistläkare, allmänläkare och så vidare. Väldigt bra.
Utskottets förslag nummer 6. Regeringen ska se över frågan om arbetsmiljön inom vården. En lämplig myndighet bör få uppdrag att genomföra en tillsyn över arbetsmiljön inom vården. Regeringen bör därför vidta åtgärder. Bra! Utskottets förslag 7. Regeringen ska se över frågan om att stärka företagshälsovården i syfte att förebygga och åtgärda fysisk och psykisk ohälsa. Bra! Det låter som jag står och håller med om allting, men jag kommer snart till det vi inte håller med om. Det är liksom essensen i det här. Utskottets förslag 8. Regeringen ska återkomma till riksdagen med skrivelser som innehåller återrapporter om hur arbetet bedrivs med att genomföra ovanstående åtgärder. Bra! Där matchade vi helt och hållet. Men så fanns det frågor då som vi inte matchade i, och det handlade, inte förvånade, om den privata vården. Och valfriheten, den skulle vi kunna ägna en dag åt, tycker jag. Vad är valfrihet? Vems valfrihet talar vi om? Företagens eller patienterna? Men jag instämmer alltså inte i utskottets förslag till tillkännagivande till regeringen vad anser punkt om en rätt för patienten att fritt söka såväl öppen som sluten specialistvård i hela landet. Vi har tittat på det här lite, och det finns enligt vår synpunkt en uppenbar risk för ökad ojämlikhet med förslaget. Den vård som en person har rätt till ska finnas där han eller hon bor, i regionen eller den egna landsändan. I det här sammanhanget bör också nämnas att olika personer har olika förutsättningar att hitta rätt inom vården. Jag instämmer inte heller i utskottets förslag till tillkännagivande till regeringen vad avser punkt 5 om fler möjligheter för vårdens medarbetare att arbeta för fler olika huvudmän och förbättra möjligheterna för privata vårdgivare att använda ledig operations- och behandlingskapacitet vid sjukhus och andra vårdinrättningar. Det kan ju låta hoppsande här, men jag tror inte att det blir det i slutändan. Den här typen av kombinationstjänster kommer enligt min mening inte att öka den offentliga vårdens bärkraft. Och det är ju där det sviktar. När krisen slog till så vägrade regionerna att ställa krav på privata aktörer att bidra med personal till den offentliga akutsjukvården. Vilket sannolikt har bidragit till att vårdköerna nu blivit ännu längre. Jag anser också att de privata vinstdrivande aktörerna inte ska få förutsättningar att göra nya inbrytningar inom offentligt finansierad sjukvård och välfärd. Och det anser vi förstås som Vänsterpartiet, eftersom vi vill reglera den privata vårdmarknaden. Deras allt större makt går tvärs emot jämlik vård. Det kan man se. Vi hade senast Vårdanalys hos oss som pratade om de privata nätläkarna. Ger det mer jämlik vård? Nej, men det gör ju inte det. Det är inte så att man sitter i Hälsinglands inland och ringer nätläkarna. Nej, man bor på Fleminggatan. Ursäkta att jag raljerar. Men ibland, jag tycker man ska lyssna lite på de myndigheter som tar fram olika utredningar och så vidare. Och inte gå vidare och säga att det här är jättebra. Det här kommer vara fantastiskt. Det kommer inte vara det. För det drabbar nämligen jämlikheten. Och jag är fortfarande förvånad över att den högra sidan här fortfarande har de lösningarna, nätläkare, privata vårdgivare, fast man ser att skillnaden i hälsa ökar. Vad ska vi gå på? Jag tycker man ska gå på behoven. Jag tycker vi ska gå på den lag vi har idag, sjukas först. Det vore väl självklart. Vi anser att den fria etableringsrätten gynnar bolagen och inte de patienter som behöver vården mest. Och jag är som sagt oerhört förvånad över era ständiga ställningstaganden att aldrig någonsin reglera exempelvis nätläkarna. Jag yrkar därför på avslag på detta och lyfter fram vår egen fina reservation nummer 2. Tack. Tack så mycket för det. Och då går ordet till Margareta Fransson, Miljöpartiet framförande. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag har tänkt att ta tillfället i akt att få tänka lite högt i kammaren när vi debatterar vårdfrågor. Jag önskar att jag hade många av svaren, men jag har nog mest frågor att ställa. Jag tänkte börja varje fall med att hylla en person som har påverkat vårt sätt att styra Sverige som ingen annan. Och jag tänker såklart på Axel Oxenstierna,
som skapade de länsindelning som vi har idag. Och det är ju 400 år sedan. Det är väldigt mycket som har hänt sedan dess. Och idag hanterar vi till exempel fler frågor som löper horisontellt. Som inte alls tar hänsyn till våra länsgränser på något sätt. Och det regionala utvecklingsansvaret har i stort flyttat från den statliga nivån till den regionala. Själv beklagar jag att vi inte lyckades enas om större regioner. Och varför pratar jag om större regioner här? Jo, jag tänker att en av tankarna med större regioner, det var att skapa organisationer som var bättre rustade att möta framtidens utmaningar och behov av investeringar inom hälso- och sjukvården. Behov såsom de ökade vårdbehov som vi ser, ökad specialisering, upprustning av lokaler, digitalisering, för att nämna några exempel. Det är såklart svårt för mig att stå här och leda i bevis att bara vi hade haft större regioner så hade vi inte haft den här typen av debatt idag, utan kanske diskuterat någonting annat. Men jag är ändå fast förvissad om att med en regionförstoring så hade vi kunnat ge bättre förutsättningar för bättre utvecklingskraft än dagens system med olika storlekar och olika befolkningsunderlag. Idag har vi förvisso våra 6 sjukvårdsregioner som spelar en stor roll när det gäller att samverka kring gemensamma resurser inom hälso- och sjukvården. Och kanske kommer det att bli så att dessa, ju längre tiden går, utvecklas till större regioner så som förslagen var från indelningskommittén. Men ibland undrar jag om vi vågar göra större förändringar. Och vad är det egentligen som ska till för att förändringar, stora som små, verkligen ska ske? Och är vi också villiga att lära av varandra? När jag till exempel tittar på den utvecklingen av den nära vården som syftar till personcentrerat, sammanhållet och förebyggande arbetssätt, då kan jag konstatera i en utvärdering från Myndigheten för vård- och omsorgsanalys att regeringen har avsatt 15,5 miljarder i form av stimulansbidrag till regioner och kommuner. Och myndigheten konstaterar även att det finns, citat, få indikationer på att omställningen så här långt lett till måluppfyllelse, slutcitat. Ett annat exempel som ligger mig varmt om hjärtat är patientlagen. Där samma myndighet 2017 konstaterade att, jag citerar, resultatet är dystert. Lagen har inte nått sitt mål, slutcitat. Och det här är 2 exempel som inte ska ses som inlägg i debatten om olika regeringars ledning och styrning, utan snarare 2 exempel på stora reformer där stödet har varit väldigt stort och också gått över partigränser, men som ändå inte riktigt har fått det genomslag som det var tänkt. Och det är det här jag funderar på, men varför är det så här? Ställer vi oss tillräckligt många varför för att verkligen komma ner till pudens kärna? Och vilka likheter och skillnader finns det mellan just de här reformerna? Jag tror att det finns fler exempel man skulle kunna lyfta upp, men nu har jag valt de här 2. Ett 3:e exempel jag skulle vilja titta lite grann på, det handlar om det preventiva arbetet. Det innebär en vinst för individen, det innebär en vinst för vården och det innebär en vinst för samhället. Ändå går en väldigt liten andel av hälso- och sjukvårdens resurser just i privata åtgärder. Och skulle vi arbeta mer med prevention så innebär det ju det att vi har individer i vårt samhälle som slipper att drabbas av sjukdomar som faktiskt går att undvika. Varför gör vi egentligen på detta sätt? Flera frågor kring varför skulle också ställas när det gäller arbetsmiljön och villkoren inom hälso- och sjukvården.
Och en stor del av bristerna inom hälso, inom arbetsmiljön och kanske tidigare exempel kan vara just bristen på tid. Man hinner liksom inte med att fokusera på förändring och vad som ska till för att det ska bli en förändring. För det är så mycket att göra hela tiden. Och ibland tänker jag att vi kanske skulle tillåta oss att göra en sak i taget. Och skulle jag själv få välja en av dessa saker så skulle jag nog välja kompetensförsörjning. För att få fler personer i hälso- och sjukvården och också fler personer med rätt kompetens. Och här skulle jag vilja lyfta det nationella kompetensrådet. Som jag tror är på väg mot något väldigt spännande. Men också deras roll som en spindel i nätet med många aktörer som de samverkar med. Men jag är också helt övertygad om att ska kompetensrådet klara av sitt uppdrag och också de tilläggsuppdrag som kommer att bli resultatet av idag så behövs det mer resurser. Det behövs också mer resurser för att klara av att stötta de kompetensråd som finns i våra 6 hälso- och sjukvårdsregioner. Avslutningsvis så tänkte jag också lyfta att en del av svaren är kanske att vi jobbar alldeles för mycket med att förändra för många delar i systemet samtidigt. Vi skruvar lite här och vi skruvar lite där. Men det är ju också så att inom hälso- och sjukvården så brukar förändringarna dugga tätt och man är ganska så förändringstrött. Många förändringar kan också påverka arbetsmiljön. Införandet av nya arbetsmetoder kan stressa både medarbetare och chefer. Dessutom visar både forskning och erfarenhet att det kan vara svårt att ändra människors beteende. Och kanske är det så att vi har glömt bort människan i systemet. Och kanske ska vi våga prioritera mellan alla förändringar. Hur vällovliga förändringarna än är. Eller reformerna. Och hur stora behoven än är för att skapa just en känsla som jag tror behövs inom vår hälso- och sjukvård just nu. En känsla av lugn, ro och framtidstro. Jag önskar nog att vi kanske behöver större fokus på människan och inte allt som finns i våra system. Och med det här, fru talman, så vill jag avsluta med att yrka bifall till vår reservation. Tack för det. Då går ordet till Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraterna, framförande. Varsågod. Fru talman, Vårdförbundet och Läkarförbundet skriver i en debattartikel att det krävs en kriskommission för vården. De skriver så här, och det är den 14 januari i år. Vården är extremt pressad. Pandemin bara fortsätter och fortsätter. Varningstecknen är många och tydliga. Just nu väntar 171 000 svenskar på operation. På flera av landets akutmottagningar brister det i arbetsmiljön. Bristen är så allvarlig att akuta åtgärder krävs för att kunna bedriva verksamheten. Slutcitat. Det som dessa båda förbund skriver får instämmande från flera andra professionsföreträdare. Och det är inte enskilda problem, utan det är ett nationellt problem. Något som måste hanteras på annat sätt än bara den egna regionen. Och vi kristdemokrater menar att det är ett nationellt problem som kräver åtgärder. Åtgärder från såväl staten som regionerna. Och det är skälet till att vi gick samman med Moderaterna, Centerpartiet och Liberalerna och skrev ett förslag till utskottsinitiativ. Det förslaget arbetades igenom av utskottet och det fick en majoritet bakom sig. Och därför står vi här idag, fru talman, med uppmaning till regeringen att agera. Fru talman, utskottet konstaterar att hälso- och sjukvården befinner sig i en kris. Det beror på pandemin och det beror på de brister som fanns före pandemin.
Vårdens medarbetare ställde blixtsnabbt om när pandemin var ett faktum och de gjorde stora insatser för att klara covidvården. Det krävde givetvis att de operationer som kunde anstå utan fara för liv fick skjutas upp. Att det behövde ske var nödvändigt men innebär ändå stora påfrestningar för de som får vänta ännu längre på vård. Att köerna växer innebär också en etisk stress för vårdens medarbetare. Men problemet med vårdköer är inget nytt. Vi har under längre tid haft olagligt långa vårdköer. Och när regeringens utredare Gunilla Gunnarsson gästade utskottet häromveckan kunde hon visa att vi faktiskt aldrig klarat av att leva upp till vårdgarantin. Inte något enda år sedan den infördes. Det är alltså inte enbart en fråga om pandemi eller coronaköer. Det är brister som har funnits länge och som behöver åtgärdas. Fru talman, vi har för få vårdplatser i Sverige. Vi ligger i botten när andelen vårdplatser jämförs mellan de europeiska länderna. Och ganska länge har det uppfattats som ett mått på medicinsk utveckling hur många vårdplatser man kan ta bort. Ungefär, vi är mer framgångsrika om vi minskar antalet vårdplatser. Så är det ju inte. Men det är klart att det är självklart att när läkemedelsbehandling kan ersätta inläggning vid vissa sjukdomar så är det en framgång. Och att allt mer dagkirurgi kan genomföras är alldeles utmärkt. Eller att ännu fler äldre kan få ett gott medicinskt omhändertagande i det egna bostaden. Det är ju alldeles utmärkt att den utvecklingen sker. Det ska fortsätta. Men vi måste få fler vårdplatser för att klara en god patientsäkerhet och en god arbetsmiljö. Att behöva ägna allt mer tid åt att prioritera och sortera patienter istället för att vårda patienter, det är symptom på en felaktig utveckling. Vi behöver öka antalet vårdplatser och ska vi lyckas med det så krävs det mer personal och att ska vi lyckas med det så krävs det en bättre arbetsmiljö och bättre arbetsvillkor. Börja med arbetsmiljön och arbetsvillkoren. Se till att vårdpersonalen får fler kollegor. Då kan vi ta steg i rätt riktning. Fru talman, riksdagen slog fast i höstens budget att det behövs fler vårdplatser och anslog särskilda medel för detta. Det som vi nu tydliggör från utskottet är att regeringen måste ta fram en nationell plan och hålla i taktpinnen så att hela landet får fler vårdplatser och att arbetsmiljön förbättras. Vilka vårdplatser som ska byggas ut, det behöver regionerna och sjukhusen bestämma bäst själva. Dessutom behöver man göra det i samverkan med de omkringliggande kommunerna så att det formar en helhet som fungerar utifrån den platsen. Hur bestämmer man alltså lokalt? Men att det ska göras, det bestämmer riksdagen. För att säkerställa att det sker en utveckling åt rätt håll så ska regeringen redovisa till riksdagen vid tre tillfällen under året. Och kanske är det den viktigaste delen i det här beslutet. Inte bara att vi är överens om att det ska göras någonting, utan att vi följer upp att det blir så. Genom att regeringen ska återkomma till riksdagen så kan vi transparent och öppet se hur går det med utvecklingen. Och då kan vi också komma med åtgärder under året om det är så att inriktning och pengar hamnar fel. Och därför är utskottsinitiativet synnerligen angeläget att visa handlingskraft när vårdens medarbetare talar om att det är kris. Bifall till utskottets förslag. Tack så mycket för det. Då går ordet till Camilla Waltersson Grönvall, Moderaterna, framförande. Varsågod. Fru talman, nyss utkomna ur en pandemi så finns det först anledning att konstatera att vi tack vare den fantastiska personalen och den fantastiska vården i Sverige kom så väl ut ur pandemin som vi ändå gjorde. Men trots att vi sett till medicinsk kvalitet är ett av världens ledande länder så är det mycket annat inom hälso- och sjukvården som dras med stora problem. Pandemin har också blottlagt dessa brister. Fru talman,
Det här betänkandet utgår från ett utskottsinitiativ som väcktes den 1 februari av oss moderater tillsammans med Centerpartiet, Kristdemokraterna och Liberalerna. Flera av de punkter som finns där återfinns också som prioriterade områden i den budget som Moderaterna, Sverigedemokraterna och Kristdemokraterna arbetat fram och som i budgetomröstningen fick den majoritet som innebär att detta nu är Sveriges statsbudget och som S styr ifrån. Vi lade i utskottsinitiativet punkter som vi anser att regeringen måste ta ett starkare nationellt ansvar för och skyndsamt vidta åtgärder för att komma till rätta med. Alla, såväl stat som regioner, måste ta ett samlat grepp, men vi menar att regeringen måste ta ett nationellt samlat ansvar. En nationell plan måste tas fram och där är det regeringen som måste agera. Detta fick vi genom sedvanligt gott samarbetsklimat stöd för av en majoritet i socialutskottet. Förslagen i detta utskottsinitiativ kom efter en diskussion mellan de här fyra partierna då vi hade haft ett gemensamt möte med Vårdförbundet och Läkarförbundet och deras önskan om en kriskommission för vården som precis nämndes ifrån talarstolen. Vi såg samma problem, men vi har också tidigare erfarenheter av hur regeringen gömmer och drar ut på brådskande frågor i långa kommissioner och har istället valt att göra på detta sätt. Vi tror att det här är ett betydligt bättre sätt att se till att regeringen tar ett nationellt ansvar. För riksdagen tvingar nu regeringen att agera här och nu. Regeringen ska återrapportera till riksdagen genom skrivelser om utvecklingen vid tre tidpunkter i år. Senast i första gången vid 31 maj i år, vilket inte är speciellt långt framåt. Socialutskottet vill därför se åtgärder för en förbättrad vård där vårdköerna och vårdplatserna står i särskilt fokus. Delar av detta är att då öka antalet vårdplatser, att se över frågan om samordning av vårdköerna, att se över frågan om hur patienter fritt kan söka öppen och specialistvård, sluten sådan i hela landet. Att utbildningsplatserna anpassas till behovet av personal. Att se över frågan att införa fler möjligheter för personal att arbeta för olika huvudmän. Se över frågan om arbetsmiljön i vården. Och att se över frågan om att också stärka företagshälsovården. Jag ska återkomma till några av dem specifikt. Fru talman, en av de delar som pandemin satte blixtbelysning på var ju bristen på vårdplatser. Samtidigt som IVA-platserna skalades upp genom fantastiska insatser av vårdpersonalen när det behövdes för covid-sjuka patienter, så är bristen stor i stora delar av landet när den elektiva vården nu behöver skalas upp för att hantera alla människor som står i kö. Och det är väldigt många människor som står i kö. Det får inte glömmas bort att Sverige redan före pandemin hade bland Europas längsta vårdköer med fördubblade köer från 2014 och tredubblade köer till BUP. Och det måste till en samordning av dessa vårdköer. Redan nu så kan en hel del göras för att använda ledig kapacitet i vården. Särskilda resurser finns avsatta i den statsbudget som antagits av riksdagen och de kan medverka till att en ändamålsenlig funktion tas fram som på ett lättillgängligt sätt visar patienterna var den lediga kapaciteten finns. Administrativa överbyggnader vill vi undvika. Och det ska vara enkel, lättillgänglig information för patienterna och till deras anhöriga för att just kunna prioritera den lediga kapaciteten. Det finns dessutom medel i den här budgeten för reseersättning till patienter som behöver resa en längre sträcka. Vårdplatserna. Ja, sedan en längre tid tillbaka så har ju Sverige färre vårdplatser än resten av Europa. Vi ligger till och med i botten
när antalet vårdplatser jämförs mellan länderna. Och vi vet ju att mätningar kan göras på olika sätt. Och vi vet att patienter behandlas i högre grad idag med dagkirurgi och med hjälp av mer avancerade läkemedel. Och det har ju inneburit att antalet nödvändiga inläggningar på sjukhus, det har successivt kunnat minskas. Likaså så vill vi peka på den digitalisering som naturligtvis har medfört att fler vårdas hemma. Den kommunala hemsjukvården har försiktigt byggts ut, men än så länge så är det i blygsam skala om mer behöver göras. Det här är ju allt väldigt god utveckling, positiva delar, men som inte räcker till och som behöver öka och accelerera. Men till detta så medför inte det att antalet vårdplatser kan minskas i den omfattning som har gjorts de senaste åren. Oavsett vilka skäl det nu finns till detta så krävs det en kraftsamling där alla regioner och nationella myndigheter medverkar till att Sveriges totala antal vårdplatser ökar. Jag vill också särskilt lyfta de punkter som också tar upp ökad valfrihet. Det är naturligtvis för oss moderater en viktig hjärtefråga att man kan öka valfriheten för patienter så att man också kan söka slutenvård och inte bara öppenvård fritt över hela landet. Det är för oss också viktigt att man som vårdpersonal kan arbeta såväl inom offentlig som privat vård. Vi vet att det kommer att vara viktigt att vi i högre utsträckning använder alla goda krafter för att komma till rätta med vårdköerna. Och där är de privata vårdgivarna oerhört viktiga. Vi vet också att på våra offentliga vårdinrättningar på sjukhus, där står våra operationslokaler ofta tomma före klockan 9. Och efter klockan 3. Det finns mycket att göra just nu där vi behöver samla krafterna istället för att öka på konflikterna. Och jag är personligen orolig över hur jag lyssnar till att inte minst regeringspartiet pratar om de privata vårdgivarna. De är väldigt viktiga och kommer också att fortsätta vara det för oss. Ja, i övrigt så måste jag kommentera något av vad en av kollegorna, MPs ledamot tror jag det var, som vurmade i väldigt hög utsträckning för mindre regioner. Och jag konstaterar mot en bakgrund av att det faktiskt är Gotland, Halland och Kronoberg som har de kortaste vårdköerna att det kanske behövs tänkas om lite det. Det är knappast de tre regioner som är störst i Sverige. Dessutom kan jag ju bara av en händelse nämna att de styrs alla tre av moderater. Ja, slutgiltigt, fru talman, så är det viktigt att de resurser, de 3,4 miljarder som M, KD och SDs budget nu har inneburit i tillskott de kommande tre åren, koncentreras till att just korta vårdköerna. Varje patient ska kunna känna sig trygg i att den vård som ges är patientsäker och tillgänglig när den behövs. Bifall till betänkandet. Tack. Tack så mycket för det. Då går ordet till Per Ramhorn, Sverigedemokraterna, framförande. Varsågod. Tack, fru talman. Jag ska börja med en berättelse från verkligheten. Tänk dig in att ni sitter en försommardag hos er doktor eftersom ni har haft diffusa obehagssymptom en längre tid. Du har genomgått en mängd av undersökningar och doktorn säger till dig: tyvärr har vi kommit fram till att du drabbats av cancer i bukspottkörteln och enda chans till bot är operation. Men tyvärr kan vi inte operera dig förrän i augusti månad eftersom vi saknar personal. Vad skulle du tänka och känna? Hur kommer du och dina anhöriga må den här sommaren? Fru talman, nu har augusti kommit och patienten som fick den här diagnosen har hamnat på operationsbordet så som var utlovat.
Efter mer än timmes operation inser kirurgen att något inte står rätt till. Efter en snabb analys av vävnaden framgår det att buken är full med små metastaser. Det enda läkaren kan göra är att sy ihop igen och operation inte är längre aktuellt. Tyvärr är inte den här berättelsen unik. Det finns gott om liknande händelser runt om i landet. Och det är bara bedrövligt att detta får ske i ett välfärdssamhälle som Sverige. Fru talman, vi brukar höra att Sverige har en fantastisk cancervård bland de bästa i världen. Och det stämmer till en viss del. Vi har en fantastisk personal och bra medicinska resultat. Men vad hjälper det när väntetiderna är så långa så det riskerar patientsäkerheten? Alla regioner har mål för snabb behandling som ska sättas in vid misstänkt cancer, så kallade standardiserade vårdförloppen. Men de flesta regioner är inte i närheten av att klara den här maximala ledtiden. För de två vanligaste cancerformerna, bröstcancer och prostatacancer, är resultatet skrämmande. Bara 34% av bröstcancerpatienterna får behandling inom medicinsk rimlig tid. Situationen är än värre för de som drabbas av prostatacancer. Inom den här gruppen är bara 23% som får behandling inom maximal ledtid. Och ser man på samtliga cancersjukdomar så når man inte ens upp till 40% som får vård inom medicinsk rimlig tid inom de standardiserade vårdförloppen. Långa väntetider är ingen nyhet. Och man kan inte bara hänvisa till pandemin som orsak. För väntetiden till behandling och operation var nämligen långa även före pandemin. Pandemin har bara försämrat ett redan dåligt utgångsläge. Fru talman, Sverige har 2,1 vårdplatser per 1000 invånare. Det är lägst i Europa. Samtidigt ökar befolkningen och framförallt andelen äldre och kroniskt sjuka. Brist på vårdplatser, överbeläggning, utlokalisering av patienter är numera ett normaltillstånd på många håll i landet. Detta utgör en fara och riskerar patientsäkerheten. Men det innebär också en ohållbar arbetssituation för personalen. Där följderna blir sjukskrivning, utbrändhet, uppsägningar på grund av all för hög arbetsbelastning. Fru talman, sammanfattningsvis kan vi konstatera att svensk sjukvård befinner sig i en djup kris. Och det kommer att behövas ett batteri av åtgärder för att vända den här negativa utvecklingen. Jag är därför glad att vi i socialutskottet nu kan rikta tillkännagivandet med antal uppmaningar till regeringen. Bland annat fler vårdplatser och samordning av vårdköerna i landet. Men också att patienter ska kunna söka fritt såväl öppen som sluten specialistvård i hela landet. Och detta kan på sikt bidra till att korta väntetiderna. Och detta är också något man har i Danmark som heter fritt sjukhusval. Vilket har varit en framgångsfaktor där. Men fru talman, det kommer också att behöva ännu fler åtgärder för att bryta den negativa spiral som svensk sjukvård befinner sig i. Patienternas rättsliga ställning måste stärkas betydligt. För svenska patienters rättsliga ställning är fortfarande svag jämfört med våra nordiska grannländer. Men kanske det allra viktigaste är att förbättra vårdpersonalens arbetsvillkor, arbetsmiljö och det rejält. För vi ska komma ihåg, fru talman, att sjukvården är en av grundpelarna i ett välfärdssamhälle. Och dessa kroniskt långa vårdköer som vi har i Sverige är ett politiskt misslyckande som tär på tilliten i samhället. Och det främsta ansvar för det här misslyckandet är den socialdemokratiska regeringen. De har haft 8 år på sig att vända utvecklingen, men de har inte lyckats med det. Vårdköer och väntetider har blivit längre år från år. Och patienter och vårdpersonal är de som fått betala priset. Det här duger inte. Här måste vi sätta in rätt åtgärder på rätt plats och det snarast. Och det går att lösa. Det kan man säga inte minst i våra nordiska grannländer som har haft liknande problem som oss tidigare. Men som har lyckats vända den negativa utvecklingen och numera inte har några längre väntetider inom vården. Så till slut, fru talman, kan de så kan vi. Bifall till utskottets förslag. Tack. Tack för det. Då går ordet till Anders W. Jonsson, Centerpartiet, framförande. Varsågod. Tack, fru talman.
I svensk sjukvård så har vi ju ett antal strukturella problem. Det är inte akuta problem utan det är sånt som sjukvården har dragits med under en längre tid. Jag skulle vilja peka på tre. Det första har nämnts flera gånger här från talarstolen och det handlar ju om vårdplatssituationen. Men jag ska vara ärlig och säga att det som oroar mig är inte att Sverige ligger lågt i tabellen antal vårdplatser per 100 000 invånare. Därför att i den statistiken finns det en del ganska stora tveksamheter. Inte minst hur man registrerar äldreomsorg och annat. Och jag skulle inte vara oroad över den siffran som finns. Om det inte vore så att det får medicinska konsekvenser. Om det inte vore så att det leder till att man äventyrar patientsäkerheten. Och istället för att tala om vårdplatser så borde vi ju prata om konsekvenserna av ett för få antal vårdplatser. Och konsekvenserna, de är väldigt tydliga. Patienter som ska in i slutenvården blir kvar på akutmottagningarna alldeles för länge. En tydlig medicinsk risk. Patienter som skulle läggas in på en neurologavdelning hamnar istället på en lungavdelning. Det vill säga det man kallar uteliggare. En betydande medicinsk risk när man inte vårdas av personal som kan det här området. Och det tredje det är överbeläggningar. Även det är en betydande medicinsk risk. Ska vi komma till rätta med det här, då handlar det om flera olika delar. Det handlar om att se till att vi får en bättre fungerande äldreomsorg. Att vi på ett effektivare sätt kan ta hand om de patienter som är utskrivningsklara. Men sen behövs det, fru talman, också att vi får fler vårdplatser. Det andra problemet är ju känt, också lyfts här i talarstolen, och det är ju den bristande tillgängligheten. Långa köer för att komma fram. För att få den första läkarbedömningen av en specialistläkare och sen för att få behandling. Det här innebär också medicinska risker, men inte minst är det här en av förklaringarna till att det är betydligt sämre vård för den som är utlandsfödd, den som saknar utbildning, den som befinner sig utanförskap. Att se till att göra den svenska sjukvården mera rättvis, mera jämlikt fördelad, då är tillgängligheten en oerhört viktig del. Och det tredje exemplet då, det är ju där vi också har stora problem, det är ju det här med kompetensbristen. Och det är ju så att vi har förhållandevis många läkare per 100 000 invånare. Vi har förhållandevis många sjuksköterskor också. Men vi har dem inte på rätt plats och framförallt saknar de den rätta specialistkompetensen. Där har vi ett stort problem. Pandemin har gjort det här betydligt värre och vi uppmärksammades ju av det här från de två stora fackförbunden på vårdsidan, Läkarförbundet och Vårdförbundet, som sa att nu är situationen akut, nu måste man göra någonting. Och det är ju det som är bakgrunden till det här utskottsinitiativet som Centerpartiet, Kristdemokraterna, Liberalerna och Moderaterna har tagit. Och jag är därför väldigt glad över att vi nu får en majoritet i riksdagen sannolikt när vi voterar om det här så att vi kan sätta press på regeringen. Men jag måste säga, fru talman, jag är genuint trött då på den här pajkastningen som utbryter. När man från regeringspartierna säger att nej men sjukvården det är regionernas ansvar och där sitter Centerpartiet och styr i 19 av 21 regioner. Å andra sidan att man försöker lägga hela ansvaret på regeringen. Därför att det är så här att det här är ett delat ansvar mellan å ena sidan staten som står för ansvaret kring lagstiftning, tillsyn och dessutom att se till att regioner och kommuner har tillräckliga ekonomiska resurser. Och å andra sidan då kommuner och regioner. Det är viktigt att nämna kommuner här också därför att de har ju ett ganska stort sjukvårdsansvar i Sverige. Så det här är ett delat ansvar. Och vad är det då staten borde göra och som staten inte gör? Ja, när det handlar om bristen på vårdplatser, det vill säga konsekvensen i form av överbeläggningar, uteliggare, långa väntetider på akutmottagningarna. Det staten kan göra där, det är det som är gjort. Tillföra ekonomiska resurser och säga att de här ska användas för att öka antalet vårdplatser. Viktigare att vi får en uppföljning där. Men kanske ännu viktigare att se till att IVO, Inspektionen för vård och omsorg, får resurser och dessutom skarpa verktyg att kunna tillsyna på det sätt som man nu exempelvis har gjort gentemot Akademiska sjukhuset i Uppsala. Där har vi en otroligt skarp metod från statens. Där måste staten ta sitt ansvar och det ligger i det här tillkännagivandet. Det andra området då, det handlar ju förstås om
de långa köerna. Och där händer det alldeles för lite beroende på att regeringen vill inte genomföra de strukturförändringar som krävs. Och här skulle man, precis som en tidigare talare har lyft, titta på exemplet Danmark. Ge patienten makt. Och det skulle man kunna göra genom att se till att det redovisning av väntetider blir offentlig, lättillgänglig för varje enskild patient. Och dessutom att man på ett enkelt sätt kan se hur är kvalitetsskillnaderna. Det här finns sådana förslag och vi har drivit det sedan en lång tid tillbaka från allianspartierna. Men det finns ett genuint motstånd och det märkte vi inte minst när vi hörde regeringens utredare i utskottet häromdagen som säger att den här informationen är till för regionerna, inte primärt för patienterna. Och dessutom att man skulle ge patienterna då rätt att faktiskt välja från dag ett, även om det handlar om slutenvård. Och den stora effekten av det här skulle inte vara att patienter börjar söka sig vård runt om i landet. Det skulle vara en liten effekt, men det här skulle skapa ett tryck i systemet gentemot regionerna. Att vi måste se till att våra patienter kan få vård här och inte behöver resa till Kiruna eller till Ystad för att få vård. Det tredje området där också staten måste ha ett större ansvar, det handlar om kompetensförsörjning. Idag är ju staten ansvarig för dimensioneringen av den högre utbildningen, men specialistutbildningen är ett ansvar för regionerna. Och det är ju där ekvationen inte går ihop och det är ju där staten måste kliva fram och ta ett större ansvar. Därför att i ett läge där en region säger nej, men vi har ingen brist på den här kategorin, vi behöver inte utbilda något. Så det är klart för grannregionen som har ett stort behov så är det ju väldigt angeläget att man använder den utbildningskapacitet som man har. Exempelvis i Halland eller i Stockholm för att tillgodose landet. Och här är också ett mycket tydligt statligt ansvar och här måste staten kliva fram på ett helt annat sätt än vad den här regeringen har gjort. Och därför, fru talman, tror jag att det här beslutet som vi kommer att fatta senare idag med tillkännagivande på just de här punkterna där vi har uppenbara svagheter i den svenska sjukvården, att det kommer att vara ett bra steg. Dels gentemot vårdens personal och visa att vi lyssnar på dem, men också för att se till att vi går mot en bättre och effektivare svensk sjukvård. Tack. Tack så mycket för det. Och då går ordet till Lina Nordqvist, Liberalerna, för anförande. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det här med att behöva färre vårdplatser, det är ju fantastiskt. Att inte behöva ligga en vecka på sjukhus när man fått barn, att kunna åka hem kanske till och med samma dag fast man fått en protes. Helt fantastiskt. Samtidigt är det så att under många år så har i Sverige en svårbotad utvecklingsoptimism, kan man väl säga, tillsammans med en alldeles för hög personalomsättning, gjort att Sverige har fått för få vårdplatser. Vi har balanserat på marginalerna under lång tid. Och så småningom hade vi inga marginaler kvar. Och det var då en flera år lång pandemi kom. Där hade fler vårdplatser, absolut fler intensivvårdplatser, varit till fantastiskt stor hjälp. Tack och lov lyckades sjukvårdens yrkesgrupper med att ställa om operationsresurser till intensivvård, livsuppehållande vård. Det var en makalös bedrift som kom till ett högt pris för dem. Priset måste bli lägre naturligtvis. Vid nästa pandemi. För nästa pandemi kommer att komma. Och då får vi inte ha det utgångsläge vi hade den här gången. Dessutom är det ju så att i vårt närområde, fru talman, pågår just nu ett fullskaligt krig där vi har lovat att hjälpa. Vi har lovat att ta emot Herkulesplan med svårt skadade människor om det behövs. Och det går inte att ställa om från operationsresurser till intensivvård för att uppfylla det löftet. Så mycket kan vi vara på det klara med. Då kommer vi behöva både operationer och intensivvård. Alltså måste vi skala upp. När tiden har gått så har ju allt fler partier insett att svensk beredskap måste stärkas omedelbart. Då kommer det en tredje anledning till att vi måste skala upp. Svensk beredskap är naturligtvis så mycket mer än kamouflageklädda människor.
I kris och i krig, precis som i vardag, så är det den vanliga sjukvården vi måste kunna lita på. Vi måste skala upp. Och mycket av det här handlar ju naturligtvis om att kunna behålla de kunnigaste människorna, att kunna anställa fler, att få människor att trivas, vilja utvecklas och stanna kvar i sjukvården. Det kräver stärkt arbetsvillkor, det kräver stärkt företagshälsovård. Det är Liberalernas åsikt just därför att den här vårdplatssatsningen vi pratar om idag, den måste fortgå under många år. Tillfälliga satsningar duger inte. Det går ju inte att anställa en enda människa med tvååriga medel. Ja, fast det där är väl ändå regionernas ansvar, säger en del då. Men nej, det håller jag inte med om. Detta är en nationell kris. En nationell kris måste lösas även nationellt. Det handlar om svensk pandemiberedskap, om svensk kris- och krigsberedskap. Det handlar om Sveriges styrka och förmåga att ta sig igenom svårigheter som land. Där måste stat och regioner samarbeta, och så enkelt är det bara. Och jag lämnade själv, fru talman, mitt regionala förtroendeuppdrag just för att jag var vansinnigt frustrerad över att jag i regionen där jag borde kunna styra sjukvården var helt bakbunden av staten. Utredning efter utredning visar att svensk sjukvårdspersonal tvingas ägna sig åt statens papper nästan mer än vad de kan ägna sig åt patienter. Nu har staten baksätet kört sjukvården och kört ner oss i det här diket. Och då är det min uppfattning att när man har gjort det med sin dubbeladministration och sin byråkrati och sina tillfälliga pengar och återrapporteringskrav och sina enorma mängder toppadministratörer, ja, då får staten ta sitt ansvar och hjälpa till och dra oss upp på vägen igen. Det är inte svårare än så. Och det är det vi säger med det här beskedet. Det här utskottsinitiativet som jag vill ställa mig bakom för Liberalernas räkning här idag och yrka bifall till, att Sverige ska vara starkt i vardagen, Sverige ska vara starkt i kris och Sverige ska vara starkt när andra länder eller i värsta fall vi själva drabbas av krig. Det kräver riktigt goda arbetsvillkor i sjukvården och det kräver tillräckligt många vårdplatser för att man inte ska behöva skala upp när man redan står mitt i elden. Varmt tack. Tack så mycket för det. Och då finns det inga fler anmälda talare. Är debatten med anledning av socialutskottets betänkande 36 vårdfrågor där?